Hej, jag heter Sven Nordqvist och det här är Pettersson bredvid mig. Han finns på en utställning på Dunkers konsthall och där finns inte bara Pettersson med sann utan en massa andra figurer som jag har tecknat och många andra bilder som jag har gjort. Och så ni är välkomna hit alla på lördag klockan 1 till Dunkers konsthall.